Yeah. Det får mamma höra när du sjunger då. Inte sagt att gärna sjunga sig kocken fick barnen borta, borta. Okej, fortsätt sjunga då. Inte sagt yeah. Man tickar kappan. Trycker du på knappen? Kan du sjunga sången igen då? Får mamma höra. Pina sitter på soffan, ja. Kan du sjunga ekon satt i granen? Ja, du sitter i stolen, gör du. Mamma dricker kaffe. Åh, oh, vilket gott kaffe då. Tack, tack. Kan du räkna då? Kan du räkna till 10 då? 1, 2, 10. Mamma! Ramlar den? Ingenting. Okej. Okay. Oj, oj. Mamma, dricka kaffe.